Många var så hårt snörda så att benen förstördes. Ja. Men dessutom de kunde inte ta av sig korsetten. För då liksom föll kroppen ihop. De hade inga muskler, ingenting. Men de har byggts efter korsetterna. Ja. De kunde inte hålla upp kroppen själva. Okej, vad intressant. 9 av 10 unga svenska tjejer säger att de har fått en sämre självbild på grund av modeindustrin. Vi säger, det räcker nu. Vi 3 tjejer som alla har modellkarriärer bakom oss. Och i den här serien återvänder vi till branschen för att bli modeller på nytt för Kari Trå. Fast med fokus på att ha roligt och må bra istället för, ja, den andra skiten. Och på vägen vill vi säga fuck you till modeindustrins osunda ideal för alla svenska tjejer. Yep. Idag ska vi träffa Anna Bergman som är kostymtecknare. Men gud, förlåt. Men måste ni stå så långt bort? Det känns så jäkla konstigt. Men det var ju din idé. Ja, det var ju din idé. Nu ändrar jag min idé. Kom hit. Tja. Nu kan du börja igen. Hej, idag ska vi träffa Anna Bergman som är kostymtecknare. Hon är alltså väldigt duktig på dräktens historia. Och vi ska prata om hur man använt modet för att forma kvinnokroppen under historiens gång. Men vart är Anna? Här har vi Anna. Nej, men känner ni er redo? Ja, jag är förväntansfull. Alltså just vikten, din vikt är ju inte så himla viktig i modellbranschen. Men måtten är superviktiga. Ja, vi kan ta in första nu. De brukar ju mäta en på agenturer, alltså runt bröstet, midjan och sen höfterna. Så det är ju mest de man går efter. Och vissa mått är ju ganska svåra att uppnå. Eller på gränsen till typ omöjligt för de allra flesta människorna. Kvinnan har ju genom alla tider försökt att deformera kroppen. På medeltiden då skulle man förlänga alla kroppsdelar. Ärmarna är förlängda, huvudet är förlängt. Så det är det som är idealet, en förlängd siluett. I extrema fall fick man sy på ärmarna. Man satte på sig en klänning som alltså inte var ihopsydd. Så sydde man fast den på kroppen. För då blev det ju jättesnällt. Vilket gjorde att man kanske fick ha klänningen på sig flera dagar. Det här tajta från medeltiden följs av barockens svulstighet. Då skulle man äta mycket. Det var det liksom som var status. Och kanske visar på att man hade mycket pengar. Liksom. Ja, hade man mycket pengar så åt man mycket och då växte man i volym. Ett mode har alltid följts av sin totala motsats. Mm. Och det här är något som har förföljt kvinnor i alla tider. Mm. För att de här idealen de skiftar ju hela tiden. Så en dag är man rätt och så en dag är man fel. Här är då ytterligare ett exempel på att forma om kvinnokroppen. Här är det höfterna som har vuxit ut. Och det är ju för att ge illusionen av en smalare midja. Alltså de kunde vara 1 meter på varje sida. Vad sa du nu? 1 meter på varje sida? Sen så börjar höfterna att åka in igen. Men perukerna börjar åka upp. I slutet av 1700-talet så var ansiktet var mitten av kroppen. Och titta, här kommer lite mer underkläder. Ja. Här är det då en smal midja och sen om du snurrar runt lite. Så nu har liksom de här höfterna koncentrerats och hamnat på rumpan. Man skulle se ut lite som en anka. Ja. Ser ni det? Ja. Tack så mycket. Nu har vi sett exempel på hur kvinnokroppen har snöpts åt eller svällt ut. Och det här har ju faktiskt varit förknippat med väldigt mycket lidande. Det som är läskigt är ju att ett ideal följs av ett motsatt ideal. Så är det ju väldigt slumpmässigt när man lever sitt liv. För man kanske har den perfekta kroppen under en tidsepok. Ja. Alltså det är en omöjlig utmaning. Det är ju nästan ouppnåeliga mål. Mm. Och när man snuddar vid målet, då helt plötsligt byts det ut. Och så är det något annat som man ska sträva efter. Mm. Det är det som är en del av tävlingen i det. För det är ju nästan som en tävling. Och det är ju en tävling som är en del av vår struktur. Mm. Och som på sitt sätt håller kvinnan på plats. Och att det har pågått århundrade efter århundrade. Vilket pris ska man behöva betala?